ska vi se dagens punkter då. Rekrytering av nya medlemmar till kollektivet. Det går ju också ganska trögt. Jag må leva ut i hundrade år. Hallå! Hallå! Grattis på födelsedagen, Göran. Var det vins? Ja, det var länge sedan nu. Det var, ja, vad kan det ha varit? Det är, Fan, vem är han? Jag vet inte. Eller har du inte bjudit dem? Jag måste bara säga att det är fullständigt fantastiskt det här. Vad säger ni? Kan ni inte bara flytta hit? Hela bunten. Ja! Det är mögel i det här rummet också. Känner du inte det, Sigvard? Du vill åka hem, eller? Vi var fantastiska. Vi är fantastiska. För det är tokiga, men underbara kollektiv. Jag visade brösten från nummer 12. Nej, vi har inte mobbat dig. Ni har mobbat mig. Nej. Jättemycket, Klasse. Jag skulle aldrig ha bjudit henne. Klasse Klasson! Kommer du ihåg mig? Ja, jag kommer ihåg dig. Fan, han biter mig! Du säger att du rakar musen, det gör du inte. Lägg av, det gör jag visst. Okej, men då kan ni ju visa då. Det ska jag fan göra. Du vinner. Nu så ska jag onanera och tänka på döden. För det är det enda som hjälper. Och sen så blir det tredje världskriget och det ser jag fram emot.